För nu har vi fått besök av 3 stycken farsartade skådespelare. Nej. Ja. Jag menar inte så. Välkomna. Ja, ni ska sätta upp dubbeltrubbel i sommar. Berätta, vad är dubbeltrubbel för något? Thomas. Det är en klassisk, härlig fars. Skriven av Mark Camoletti. Och det är en underbar liten historia. Det är faktiskt Johan och hans fru som frun ska iväg under helgen. Och han har tänkt ta hem sin lilla modell han har träffat på sin resa. Och han har också beställt hem en liten cateringdam som ska sköta maten. Och det är då Susie som är kocken. Han har också bjudit in sin bästa kompis som ska vara förklädd. Och vad han inte då vet om det är att hans kompis har en affär ihop med hans fru och han har en modellen. Och när jag sen då kocken kommer så tror jag att kocken är modell. Ja, du fattar, det är ganska enkelt. Nej, men. Det ska vänstras deluxe och så blir det bara soppa, va? Ja, det smäller ju på första sidan. Alltså inte smäller... Sexuellt. Nej, men det är då det sätter fart. Det sätter fart. Det kommer inte bli rörigt här i relationerna. Jo, det är tanken. Ja. Men vi reder ut allt och så rör vi till det igen. Ja, det kan man säga. Ja. Men det är ju en lysande plan förstås. Ja. Komedi, Johan, första gången, eller? Nej, komedi har jag nog. Jag har försökt vara rolig i länge. Men just i det här sammanhanget, i fars. Jag har gjort en fars light för 22 år sedan. Pandemonium i Prostökna. Mm-hmm. Peter Berg skrev den då. Men det här är mer hardcore. Så det har jag aldrig gjort förut. Hur är det då? Det får vi se. Jag kommer att lära mig massor, tror jag. Jag kommer att titta på de här två och säga, ja, okej. Ja, så man gör. Men hon är det här med sommarteater. Superpoppis ju. Det är ju succé. Det är så otroligt härligt att spela ut. Ja, men det är det, oavsett väder och vind. Och denna otroligt tålmodiga publik. Och även tålmodiga skådespelare, naturligtvis. Nej, men jag tycker det är superkul att vara ute. Men att uteteater, det kan väl funka i alla möjliga genrer, men ofta hamnar vi då i komedi och fars. Ja. Varför är det så? Ja, det vet jag faktiskt inte. Du ser inte det, jag vet att det har ju gjorts liksom, musikal. När man tittar på Parkteatern i Stockholm, det är ju förvisso en bred repertoar. Liksom. Ja, men det är nog speciellt att sitta ute i en park. Ha sin picknick eller sin kaffe. Eller... Och så vill man tydligen skratta också. Då. Ja, men det är väl inte så konstigt. Vi är i det här landet så det är ett mörkt och trist 11 månader i rad, hör jag på att säga. Och sen så, rätt som det så är det så att vi är lediga och det är sommar och det är mygg och skit och regn och jävelskap. Det är klart att vi måste garva. Ja. Vi måste ju lagra de garven och de energin och bära med dem sen in i hösten. Så att vi vill ha kul även om vi sitter där i regnöverdrag och ser ut som kondom och hela publiken. Det är ändå, alltså folk behöver ju garva så de är ju tålmodiga och ge sig ut. Och det gör de ju också, eller hur? Ja. Jag kan tänka mig att man ser hur publiken verkligen njuter. Ja, men det finns ju fullständiga rättigheter också. Ja, det underlättar. Jag blir lite gladare. Jag förespråkar inte att man dricker, men det går. Men du uppmuntrar lite diskret. Alltså, om man vill. Helvete glas vatten också, om det nu inte regnar. Ja, men lämpligt. Men det finns rättigheter. Men det här med att ta in liksom, naturen, då, som ju lever sitt eget liv ibland när man spelar utomhusteater. Mm. Hur är det? Det är inga problem. Nej, men då gör man väl så här, för det gör väl ni i Kalmar också, att då bryter man föreställningen och så låter man naturen få ta plats och säger till publiken, nu får ni ta på er era ponchos och så. Och så går man ut i 5 minuter och så får de prassla klart och sen börjar man. På riktigt? Så är det. Så får man göra. Och ibland får man ju också förhålla sig till det att man är i naturen. Alltså, vi spelade för några år sedan, jag tror det var 2013, när David Batra vet att han ska slänga sig ner för han blir nedslagen på en yta och han ser strax innan ser jag att han tittar i ögonbrynen för då kommer det en mås och gör det den ska, en stor bladda precis på golvet där han ska ramla och jag ser okej, nu förhåller vi sig, så han får ju ramla väldigt planerat och missa den där, men man får förhålla sig till omgivningen och naturen och det är ju också jätteroligt. Så inget tak över scenen, det finns inte. Jo, det finns tak över oss på scenen, men det regnar snett in ändå och ett år hade jag en gul tröja och en humla som förföljde mig hela tiden så att det blev väldigt roliga grejer som dyker upp liksom. Ja. Men det här direktkontakten då med publiken, Johan? Ja, men direkt det är ju, respons. Hur, det är ju det som jag ser fram emot. Mm. Som oftast i tv-sammanhang så är vi ju ett litet gäng och det är en kamera man ska antingen förhålla sig till eller det blir betraktaren. Men här blir det fantastiskt att få möta folk och
förhoppningsvis få respons. Ja. Omedelbar feedback. Ja. Ja. Har ni börjat repa nu? Har de liksom arbetsprover att gå på när det gäller dig? Eller du är ett osäkert Jag är helt oskrivet blad. Så vi får se om jag får vara med ända till sommaren. Nej, men Johan gjorde en förtäckt audition igår kanske. Det kanske var det. Var det det? Vi läste igenom allihopa igår. Det är inte bara vi tre, utan det är också Anna och Martin Rydell och Anna-Karin Palmgren. Men vi är sex stycken. Och vi läste det här igår. Och jag har jobbat med manus nu i 3-4 månader. Och det var så härligt att känna att det landade så rätt. Och det här är ju sådana superproffs. Så att även om man har spelat fars innan, så får jag säga att det ligger så naturligt i munnen. Och det kommer bli en fantastisk resa, både för Johan och för oss andra. Johan, det låter som du är godkänd. Det låter som jag fick jobbet då. Ja, absolut. Hörrni, det här med fars har ju varit populärt länge. Och har det utväxlat någonting över tid då? Alltså, är det samma som det var för 30 år sedan? Eller liksom? Det är det väl. Ja, alltså, i grunden är det så. Men man kan säga då att när man bearbetar en sån här pjäs, så att finns det ju vissa grejer man måste försöka. Det är ju ofta så att det är någon som är otrogen med någon. För kärleken är, eller förhållandet är, den stora tabut som inte vi får bryta. Så det är fortfarande så. Men sen är det då grejer man måste putsa till. Gubbsjuka, homofobi, andra fördomar. Så man får putsa till de här gamla 80-talarna, för att det var grejer som var roligt på 80-talet som inte är roligt längre. Det funkar inte längre. Nej. Men vad tar man in istället då, Thomas? Nej, men man kan hoppa. Jag klipper väck vissa stycken som inte, det här går inte bara. Och vissa grejer så men man får ta väck det där. Men det behövs inte, för det är kul ändå. Va? Exakt. Så att jag tänker så här, aktualiteter och sådana saker. Är det roligt? Nu ska vi spela 76, 74, 75 ska vi utspela oss. Okay. Så vi går tillbaka till det. Så vi kommer inte ha med några aktualiteter. Vi kommer ha polisonger istället för... Lite så. Och revyerna har ändå, de kör allt aktuella. Och stand-upen kör också det aktuella. Så jag tror vi kan landa rätt tryggt i att det bara är kul. Från grunden, så att säga. När är premiären då? 28 juni. Ja, 28 juni i Kalmar. I Kalmar. Får vi hoppas på sol då? Ja. Och sen kör ni hur många föreställningar? Ja, vi kör hela juli, alla helgerna. Jag torsdag, fredag, dubbla lördag i juli. Mm. Så att i augusti kan vi pusta ut lite grann. Ja, blir ingen jättesommarsemester för er tre då? Nej. Ah, men vi kommer få hänga med varandra. Ja, det är semester. Det är värt någonting för oss. Ja, men det är det. Och jag jobbar på Tyrol fram till 19 juni. Och sen är det ingen vila. Det är bara att köra. Det är okej. Jag jobbar också jämt. Ja, bra. Bra. Det är mycket bra plan. Men har man roligt och är tillsammans, då går allt. Så är det. Men stort tack för att ni kom och berättade om Dubbeltrubbel. Tack snälla. Och vad kul för dig, Johan, att du var godkänd. Ja, jag är jätteglad. Ja, jag med. Ska fira.